Hallå gamers ute! Välkommen till mig, Smutsen! Och som ni ser, Shadowbringers Final Fantasy 14 online! Ja, jag nämnde det på Discord att jag hade blivit närmad att få en recensionsexemplar av Shadowbringers. Jag tackade ja till att få spela det här spelet och framöver kanske göra då en recension, alltså en riktig recension. Jag har inte gjort det tidigare på... Jag har gjort det när jag höll på med min andra gamingkanal med min broder, men inte på den här kanalen. Jag kanske ska satsa på det, på de spel jag ändå spelar. Ja, det är värt att betänka om man säger så. Men nu ska vi spela Shadowbringers Final Fantasy 14 online. Spelet, den här expansionen är ju inte släppt än, utan jag har ju fått en, vad kallar det, en review copy. Nu ska jag egentligen vara så jävla fett påläst på exakt när det här släpper, bla bla bla. Full reviews recommended to release 9 juli. Ja, det här släpps den 2 juli, vilket gör att när jag spelar in det här så har spelet ännu inte riktigt kommit ut till allmänheten, vilket är lite fett. Jag är ju en totalt hyfsad nu på det här spelet. Jag har spelat det lite grann när jag hade spelat till PS4, men nu sitter jag till PC. Så vi hoppar in kort och gott till start. Och som sagt, då får man ju välja vart man vill spela någonstans. Jag har ju en polare som spelar det här också, men kruxet med det är att jag vet ju inte vart han spelar någonstans. Chaos European Data Center, så är det vi... Nu ska vi se. Okej. Är det någon skillnad på Chaos och Light? Requires connect to one of these three center plates to close the physical location and center each data center contains. Okej. Okay. Vilka ska vi ta? Chaos, jag gillar ju Chaos. Alltså överlag så kör vi Chaos på den här gubben. Confirm. Connected to the data center. Det kommer vara lite klipp, lite hopp, lite sånt säkert framöver här. Och det kommer, när vi har lite transportsträcka, kommer vi säkert kort och gott också läsa lite ifrån vad som är nytt just i Shadowbringers. Blessed by the light of the crystal. Amid azure seas, encompassing the westernmost of the three great continents, there lies a realm embraced by gods and forged by heroes. Her name, Eorzea. The annals of Eorzean history chart the rise of a successor. De har ju alltid lyckats göra snygga animationer faktiskt, Square Enix och Square. Och vad jag förstått det som, så är det här spelet i princip enligt vissa ett av de bästa MMO som är igång. Lever och mår bra, och den här, vi tar det sen, vi kollar på det här i lugn. Sixth and most recent astral era. The Northern Empire of Gallimol amassed a great army at the heart of Eorzea, seeking dominion over all. Rising in desperate resistance, the forces of the Eorzean Alliance met their would-be conquerors in the field. Yet, even as the battle raged, the lesser moon, Dalamon, was plucked from the heavens through imperial machination. From its core emerged the elder primal Bahamut, who unleashed his fury upon the realm. Devastation brought Eorzea to its knees and the era to its end. Happy face. Okej. Vi kör ner den här lite sådär kanske. Så att Five years have come and gone. The light of life still shines upon Eorzea. Man labors tirelessly to raise himself from the calamity's ruin. The realm is forever changed, a
stranger to him once more. Yet heedless of what lies ahead, he shall press on. Spurred by the promise of peace and prosperity. Amid this period of great change, an adventurer arrives in Eorzea, one whose tale is yet unwritten. Okej, det var alltså intro till Final Fantasy 14. Och det är ju härlig musik i det här spelet, det kommer vi få leva med sen här framöver. Fan, det är schysst att du har fått upp min green screen, jag gillar det. Jag gillar det, starkt. Så ja, då är vi character selection, rotate camera och visst är den snygg. Ser ni hur mycket game time jag har här? Om jag flyttar på mitt huvud. Jag ser att jag klipper igenom lite. Nu ska vi se om vi kan... nu gjorde jag fel här. Konfigurera video. Jag ser att jag klipper igenom lite... med min caps. Ska bara fixa det. Det är så här lite som kanske har förekommit. Ja, det blev bättre i alla fall. Stäng. Så, då kör vi. New characters. Spriggan spelar jag på. Connection excellent. Jag vet inte alls. Backup client setting world. Kan jag alltså ändra vilken värld jag ska på. Jag är ju som ni ser inga gubbar någonstans. Så... Omega låter ett flashigare namn. First and last, Veteran Award 1. New characters, create a new character. Yes, vi ska börja om från början. Och då ska vi, jag spelar en manlig ras, eller manlig, jag ska inte spela Vera. De har jävligt bra skådespelare, Final Fantasy 12, jag gillar hennes karaktär. Hrothgar kan jag inte riktigt relatera med. Jag, vad jag förstått det som, i slutändan i Endgame så spelar inte rasen direkt någon större roll. Vilket gör att man kan välja någonting som passar en själv. Och hur tilltalar mig det här lite människoliknandet? Eller jag säger nej, Lalafell skulle kunna funka, men... Mikko... Jag kommer ju, förlåt om jag slaktar namnen brutalt. Eller Aura. Vi tar Mikko T. Jag har svans också. Det var det jag tänkte jag ville kolla. Den har också en svans. Det är bara hur som är så pass mänskliga som inte har en svans. Jag vill inte vara något stort. Alltså jag vill ju... Vi kör en Mikko T då. Ska vi se lite. The ends of the... Nej, okej. I made aware of Eorzea during the Age of Endless Frost, traversing the frozen scene in pursuit, blah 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 blah. I say, pursuit of the wildlife upon which they subsisted. Adaptation of hunting lifestyle has fascinated them with a keen sense of smell, powerful legs and a tail which provides them with exceptional balance. Mikko T are known to be very territorial and many individuals tend to lead a solitary lifestyle, particularly males. Okay. Pose, standard, unique, standard, attire, race, det där jobb, okej, vi tar race då, såg det bättre ut. Environmental, hur ser vi ut, olika bakgrunder. Vi kör här, adjust graphic settings, ser ni mitt grafikkort, jag kör window mode 16:9, ja, eftersom jag inte har... någon bildskärm som jag spelar på som är bättre än HD eller full HD, så kör vi det här typ close. Okej. Adjust time of day. Nej. Bra. Vi kan zooma in lite här. Vi kör confirm. Ska vi... Select your character's clan. Okej, Seeker of the Sun. Det ska bli intressant att se. The self-proclaimed Seeker of the Sun or the Diurnal clan of the Mikko T race, the preference of the Warmlight of day pervades all aspect of the culture as is apparent in the devout reference of
Scarpress, known, okej, lite olika startattribut. Den är lite svagare. Men mer mind som ni ser. Den här ser lite mer demoniskt ut. Lite mer ondskefullt ut. Så vi hoppar in i den. Så, jag brukar ju inte lägga ner så mycket tid med att skapa karaktär, men... Vi tar en så kort, 159 cm, 2. Skin color. Ska vi kolla bara, ljusaste, det var inte så... Det där blir bra. Och sen en kort också. Tail shape. Jaha. Då kan vi rotera runt. Kan vi inte... Ah, så. Fel knapp. Vi gör den så burrig som möjligt. Den här skulle jag vilja göra större, mindre. Den här får bli så hårig som möjligt. Tail length. Så lång som möjligt så att vi ser ut så kattlik. Hairstyle. Okej, då ska vi se. Spännande här. Ja, det var väldigt kul. Den här såg ju väldigt kvinnlig ut, tyckte jag. Om vi roterar runt lite. Jag brukar oftast ha en approach där jag brukar försöka välja bland de värsta. Jag kommer ihåg när jag spelade World of Warcraft att jag valde för... Min ambition var att spela, vara den fulaste karaktären. Jag hade en liten ponytail. Den här ser ju lite squall liknande ut. Det är sånt här, jag vet inte, jag antar att man kan redigera här inne i gamet sen alltså. Så vi hoppar vidare, hair color. Ska vi ha något skrikigt då? Kör något grönt och det här såg ju mer brunt ut. Jag var ute efter något rött. Det ser för jävligt ut. Sånt gillar vi. Highlights. Vi kör. Klart vi ska highlights. Blå. Det här blir kanonbra. Lite blått sådär. La face. Tar vi den då. Bra. Ja. Ja, det spelar ju ingen roll. Comfort. Aha, så kan man hoppa ner. Sådär. Ja, jag bara sitta här kan man ju njuta av. Vi tar large eller nu tog jag small. Det var ju inte rätt. Large var lite tuffare tyckte jag. Eller bättre. Eye color. Någonting. Sådär. Eyebrow ser vi inte så mycket just nu. Så vi bara confirmar. Tyckte inte jag ser direkt se någon större skillnad på näsan. Så vi tar type 5. Mun. Type 4 verkar det bäst. Då ska vi se vad det här är. Lip color. Ja, det där blir bra. Lite mer diskret. Facial features. Okej, ha. Nu bockade i allting. Okej, det var en bocka i funktionen. Nu ska vi se. Jag vill ha lite skägg. Ta en tatuering där. Nej, den skiter vi. Den var för diskret. Så. Då ska vi se. Tattoos. Vart gömmer vi? Den syns inte. Så den... Nej, inga tatueringar.
Vad är vi nere på? Tattoo colors. Bara hoppa bara vidare. Okej, okay. Face paint. Nej, jag är inte mycket för egentligen. Face paint överlag känns det som. Får se vad vi hittar på. Nej, så påminner lite om Braveheart. Vissa är ju mer krigare. Jag föredrar att vara lite diskret oftast. Så vi väljer ingenting. Så. Face paint, vi har ingen face paint. Jaha. Ja, det. Ja, sjuan. Ja, vi tar sjuan. Så, bra, done, voice. We're done. Save. Ja, just det, nu ska vi se. Save slot 1. Save keeper of the moon mailer i comments. Skriver YouTube. Jag skriver som en kratta ibland. Yes, bara så att vi vet. Data saved. Och jag har ingen aning om det här spelar någon roll. Så Umbrail Moon den 32. Bra. Vad ska jag säga? Hello, mover of glaciers and god of war is the guarded. Vad är det här? Element of fire associated with the ninth moon, okej. Okay. Det är lite säkert architect of industry and good of arts. Den där, vänta, breaker of worlds. Okej, okay. Jag har ingen aning riktigt vad vi gör. Jag har inte läst på så superbra med allting, men bara skapa karaktär tar ju en stund i de här spelen om man ska göra det lite bättre. Nu ska vi se. Disciple of War, Magic eller War, Gladiator. Det här är ju frågan också. Archer tror jag inte tar. Marauder, Conjurer, bla bla bla. Det har säkert att göra med vilken startzon och allt sånt där man börjar med. One blade, stag, long sword, but a single double edge. Jag skulle vilja ha lite magi också. Versatile combat, the approach to battle is one brute force. The path of the build is one of increase in sense and training, the aim and master introduction of hand-to-hand combat. Det där verkar vara mer munk, det vill jag inte ha. Ja, musiken är ju helt fenomenal, bla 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 bla. Hoppas jag inte blir claimad copyrighted här för musiken. Jag vet inte vad jag ska ta riktigt här. Vi kör en ark. Det brukar oftast vara bra om man ska levela upp. Vi börjar med en lancer, det känns som ett safe bet. Jag släckte springen när jag startade World Proceed. Valde jag springen? Nej, jag valde när släckte Nadder. Jag valde Omega, va? Är det nere Omega? Kan jag inte hoppa in i Omega? Ja, men då tar vi springen. The new place created on this world. Okej, då ska vi blå. Klart vi spelas på springen så vi kommer igenom lite snabbare. Åh, det här jobbar jag med att skapa namn. Specify your first and last name of your character. Antar smutsen. Och jag vet inte riktigt. Smutsen Doom. Ah,
skitsamma. Vänta, vi kan ju... Vi regenererar, vi tycker så här, vi blundar lite och sen ändrar vi bara förnamnet i smutsen och sen kör vi där. Nej, jag vill ha ett efternamn jag kan uttala. Nibolo! Nej. Ja fan, jag skulle tagit någonting. Nbolo, Jaloko, Granji, Gadbo. Vilka jävla namn man genererar. Känns som att de bara har slängt ihop massa namn på Voldara. Ändrar vi den. Sådär, smutsen Voldara, confirm. Då kör vi. Jag håller den på att ladda den där. Ni ser, jo, ni ser den precis typ där. Okej, okay. Begin new with these characters. Awesome, det tog bara typ 20 minuter att komma in i spelet. Man hade ju kunnat hoppa här bra mycket snabbare om man velat. Okej, okay, min värld är full. Det är kö. Players in queue, 1. Det betyder att det är bara jag. Kom in då. Då kan vi titta lite vad den här expansionen för med sig lite grann. Och det kommer ju då två nya jobb. Vänta, nu ska vi se här. Ja, nu kommer vi in så att... Två nya jobb, eller klasser. Två nya jobb. Gunbreaker och Dancer. Och tanken är nog att vi ska pröva dem framöver någon gång. Gunbreaker Dancer jobs will begin at level 60, while the Shadowbringers main scenario quest requires players to be level 70. Yeah. Players will need to level up to 70 with the new jobs in order to be able to use the completing Shadowbringer story. Så vi håller ju på att komma in här. Yeah. Feel. Sen har de ju ett trust system. Vi ska gå in på det senare här. Vi håller bara och lyssnar på intromusiken här. Intressant att vi står i typ ingenmansland och sen allt verkar full fröjd och så kommer vi in i kaos. Ja, det är rätt intressant, kraftig start på spelet. Oj! Nu ska jag bara slänga upp grejerna så att se vad som händer. Ska jag läsa det här eller ska jag bara dröja kvar lite så alla hinner läsa? Jag orkar inte läsa all text riktigt. Så att om ni inte hinner med att läsa så rekommenderar jag att ni pausar. Jag orkar inte sitta och läsa och potentiellt göra röster. Det kommer... Jag är inte det bästa på det hela och jag kommer uttala helt del såna här ord helt galet fel om jag säger så i min mening. Alkoholisten, är det första vi möter, är en riktig redig alkoholist. Här sitter jag som en nykomling, nyfödd in i denna värld, har ingen erfarenhet och det första... Muggles! De är ju för jävla gulliga. Kommer in som en riktig lodis möter vi på. Kupo, kupo! Jaha,
De bor i skogen, trevligt. Då kommer ni kanske guida mig igenom den första delen av spelet. Vi får väl se hur upplevningen kommer bli, vad vi kommer ligga fokus på, om vi bara kommer försöka köra main questline eller om vi ska utforska och ta det lite lugnt. Det enda jag vet är att vi behöver komma upp till en högre level för att kunna testa på det som den här expansionen medför. Det är ju en level cap till 80, förut var det 70. Två nya raser, lite jobb, nya high-end dungeon som kräver både gear och skills. Och tack för att jag inte har spelat här så mycket innan spelet, så vill jag liksom köra på från början så man får en liten skill så vet vad man håller på med när man kommer upp till. Och däremot så kan jag ju säga att visuellt så ser det här spelet riktigt jävla bra ut. Jag gillar dess visuella framtoningen väldigt, väldigt bra. Och jag räknar med att musiken är i klass, världsklass. För Final Fantasy brukar ha enormt bra musik, historiskt sett i alla fall. Have you chance to witness anything suspicious, Kupo? Jaha, en mogel är också tydligen en alkoholiserad individ. You only just arrived. Nice to meet you. Kupo, kupo. Ja, de har ju varit extremt charmiga i de spel som Kupo har varit med i. Och man har fått, vad heter det, bekanta dem. Nu kommer den vara tom eller något sånt där. Du ser, jobbigt läge. Alltså bara att genom en lång karaktärsskapande innan så ska vi sitta och ha det ganska lugnt för att komma in i spelet också, men... Ska vi lära känna varandra nu? En peddling med raid. Mhm. Frank Vaughan. Now that's what I call living. Ain't no secret that adventuring risky business in these days. Why did you become an adventurer? To amass fortune, självklart. All about the money. It's all about the money. It's all about the dum-dum, da-da-dum-dum. Något sånt. Yeah, well, it's a dream we've all been had in one time or another. Crafted and gathering Gill tickles your fancy. Vi får väl se vad vi har för crafting och allt sånt där längre fram. Jag är inte alls superpåläst. Killing things after all, a peaceful pastime may as well help you make your fortune. Det vill säga att man kan samla på sig säkert saker som gör att man kan sälja och crafta typ kläder och sånt som säkert andra kan potentiellt köpa, eller så säljer man det till en NPC. And that's a fact. Så hela den här ritten är ju ganska anpassad säkert för all dialog fram till hit. Och säkert kommer vi få lära oss någon form av combat framöver. Är det en liten tutorial vi ska gå igenom? With the Ixal eller Luxal. You must remain here until... Jag kommer. Det enda jag saknar, som precis som Star Wars The Old Republic har, som jag har, hade också haft ögonen på, som är gratis att lira däremot. Om man vill, till början i alla fall.
så har man ju röst. Det är röster i allting. Det är ju schysst på ett sätt. Men nu ska vi lira Final Fantasy 14 och då får vi... Uff, skills eller sådär. Kommer att behöva mycket dryck och energi och mat för att hantera det här spelet, känner jag. That was too bleeding close! Får även läsa på potentiellt vilka add-on som är vettiga att ha i det här spelet. Take care, all right. By the by, this is your first trip to Gridania. Gridania. Yes, vi tar yes. Det var ju så länge sedan jag spelade spelet i övrigt, så det är bara... Yes. You need to tell you the ins and outs of your destinations. The biggest, luscious forest in all Eorius. Calamity laid it half to waste. The destruction prompted her to new nasties to move in. Birdman raids will become a daily occurrence. Ah, long at last. Är vi framme nu? Forest nation blessed by the elementals. Och bara lära sig kontrollen i ett sånt här spel är ju ett mysterium i sig. The ancient forest, close to the heart of Eorzea. Beneath the boughs of its towering trees lies the woodland city-state of Gridania. Okej. Once a sanctuary from the world beyond the hedge, even the mighty elementals, eternal guardians of the forest, could not forestall the coming of the seventh umbral era. However, the goddess Nofika was never one to forsake her children, and today she welcomes another brave soul. One who may yet play a telling role in the tale of this great realm. Parts away, son. Okej, tack för ressällskapet då. Köp lite mer dryck så att du klarar av hela resan. Keeping me company. Får vi lite cash här i början säkert. Vi är ju en lancer så vi borde kunna i alla fall hantera de flesta mobsen i början utan större bekymmer. Become the sort of stored personage. Okej. Okay. May the matron take him to her bosom that he may never want. And in his heart, so serenity, purity, and sanctity. Final Fantasy! Det är snyggt de har gjort 14 här, man skulle kunna tänka sig att det var helt annorlunda. Hur som helst, okej, då har vi fått inledningen av Final Fantasy 14. Jag tänker, om vi äntligen får kontroll över vår karaktär. Så lägger vi en liten kutt här. Ah, the fresh air. Ah. Om inte annat så kan det enda jag kan säga är att jag tycker att spelet ser extremt visuellt tilltalande ut. Det är vad jag kan säga. You there. Yes, you. Många som bara tar kontakt med en och bara...
Your face is not known to me. Newly come to the city, Luta. Liksom bara kommer med hotfull pose och står och pekar på en. I am Bertinant, a wood whaler of Gridania. Han ser mask på sig. Det är som Bat eller Zorro liksom. Will we come to those who may... Vänta. Protect our nation from here, her enemies, while welcoming those who may yet prove her friends. Let us see which you are. I'm a filthy animal. Animal, I will eat your heart. Okej, okay, bossom name. Please select the control scheme you wish to use. Mouse and keyboard. Okej, okay, då ska vi se. Wast, move characters. R. Vad är R? Okej, okay, höger. Turn characters, move camera. Vänster, jump, space. Okej. Okay. When you proceed, ready to speak to Bernard. Okej, okay, nu ska vi se. Open the Final Fantasy Lodestone Play Guide. Into... Yes! Slänger vi upp den och så aktiverar den. Så har vi den uppe, Play Guide. Nu ska vi bara se här. Did you hear me? Come here, shall guide you. Okej, okay, ta det lugnt, ta det lugnt. No tar vi där nu, eftersom vi redan fick upp den. Okej, okay, bra. Jag håller bara på att lära mig kontrollen lite. Whoop, whoop, basic control. Vi tar bort den. Oh. Just det, MMOs. Man kan ju ramla ner överallt. Okej, okay, då kör vi questlines väl i nästa episod. Tack för att ni, om ni såg ut hela det här avsnittet. Det sega långsamma starten av Final Fantasy 14. Så tackar jag för mig. Grymt, härligt, game on. Droppa gärna en kommentar, tummen upp. Och så syns vi i kommande avsnitt. Härligt. Ja, nu kör vi, game on.